Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI! Maxat med träning och energi! Råumsmaskin, Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racketcenter, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skoghalls Hus, Jetpack och Byggakustik. Jatt tillbaka i loungen på KMTI och Glimts hockeymagasin och som vanligt då, Thomas Fröberg och Roger Ragge Johansson. Vi ska prata lite allsvensk hockey och Thomas är sportchef i Karlskoga. Men där vi börjar med dig Ragge. Vad säger du om den allsvenska hockeyn så här långt i år? Väldigt jämn Du kan inte ha en dålig kväll eller eftermiddag. Då förlorar du mot vilket lag som helst. Så att Serien den, den är ju rolig. Serien är jäkligt rolig. Sen kanske den inte håller samma höga nivå som den gjorde på, på min tid när jag var uppe i, i Mora till exempel. För då var det ju lag som Malmö, Rögle, Djurgården som var i serien. Mm. Men det finns fortfarande väldigt många bra spelare. Och sen är det väl ganska kul att de lagen som är tippade i topp med AIK och Leksand kommer vara där tillsammans med några andra lag. Så att, eh, det är en kul start och det är en kul serie att följa. Fördelen är att det, man spelar inte alla omgångar samtidigt. så Gillar man hockey så har man nästan alltid någon match varje kväll. Och den här måndagskvällen så kan man kolla på Pantern Västerås inför 450 åskådare. Mm. Eh, Thomas, Fröberg, du är ju med i det här. Vad, vad säger du om allsvenskan? Ja, jag tycker att eh, medialt så tar ju Modo, AIK och Leksand allting då. och det, så ska det väl vara givetvis. Men det finns att andra lag som är med där och slåss i toppen, det tycker jag. Och jag måste säga att jag är imponerad över kvaliteten ändå på många av spelarna, tycker jag, som är coming men i svensk hockey. Mm. Det är roligt för Karlskoga. Det är ju som du nämnde AIK, Leksand, Modo, det är ju klassiska lag som Södertälje, Västerås har ju också varit eh, storlag här även om det är ett litet tag sedan här så att eh, intresse för matcherna blir ju lite större när det är de här är lite tyngre namnen. Ja, alla Och ligan blir... Alla lag vill vara möta Leksand en lördag till exempel, så, men det, det finns ju inte riktigt plats för det. Men, men jag tycker publikmässigt så har det varit bra. Eh, och det är givetvis de här större lagarna som drar. Eh, de namnkunniga lagen som drar lite mer. Pantern som Ragge säger är ju bedrövlig publiksiffra egentligen. Mm. Men eh, det är ett unikum att de går runt. Mm. Eh, sammanfatta. Vilka skogar har er säsong så är det långt? Jag tycker att vi har spelat väldigt, väldigt bra. Sen har vi torskat nu, de sista fyra, vi har torskat tre. Då har dippen varit när vi har varit riktigt gått neråt lite grann. Då har vi släppt mål. Då, då, då är jag inte alls nöjd. Sen har vi kommit tillbaka igen i tredje, så andra perioden har varit bedrövlig de sista omgångarna tycker jag. Annars är det väl många där tycker jag som har tagit jättekliv i sin hockeyutveckling. Många yngre. Som jag tror kommer att spela i SHL framöver. Namn namn? Ja vi har några stycken. Forsberg till exempel kommer ju. Francén är ju ytterligare en kille som kommer ner och får spela i Allsvenskan och har varit uppe i SHL. Nog så att jag tycker att Torell har tagit det jättekul. Nu har han varit lite sämre de sista tre, fyra matcherna. Han har haft en liten svacka. Men annars har han varit... Helt klart skulle han kunna gå in i en tredje, fjärde line i ett SHL-lag och göra det bra. Målvaktssidan med Lundberg som har varit väldigt, väldigt duktig. Så det finns några stycken där tycker jag. Fröland är ju också en oslipad diamant trots att han är 26 år nu. Då. Så det, det finns några stycken, där. gör det. Regge, vad säger du om BIK som Ser de kanske inte riktigt med samma ögon som Thomas? Då? Nej, men de eller Nej de kanske har, du ja, men de, de har något speciellt alltså. Det, eh, nu hörde jag Thomas berätta om att Leksand, och Mod och AIK får mycket medialt. Nu ska, ska vi komma ihåg att de hade några killar i BIK som var väldigt duktiga tidigare på att få det här mediala som, inte, som är kvar. Så om BIK ska få de mediala grejerna så kanske någon måste gå lite Utanför ramarna, med lite uttalande eller någonting. Som Daniel Wessner? Typ. Som nu är en fantastiskt duktig domare. Mm. Om vi ska byta ämne. Men... Svensk hockey någonstans vill väl ha upp AIK eller Leksand. och Då gör de allt för att de ska få lite mer ja, publicitet, helt enkelt. Men eh, vi pratade med publiken, det var någon match förra helgen, Karlskrona-Västervik, som är ett derby där nere det var över 4 000. Och det är fantastiskt trevligt att det kan vara så på, i Allsvenskan. Eh, och BIK gör det bra. De har haft lite skador på, på några spelare. Eh, är med där och nosar igen och de har noggranna, seriösa tränare. Eh, och de hamnar uppe, det tror jag. Mm. Det, det, det är så svårt att bedöma det på Allsvenskan över tid. Därför, eh, björklöven satsar stenhårt här och då, och Fagervall i båset och allting. Och, och så hittar man en förlustsvit och så förlängs den. Och, eh, det är rätt ofta, oftare så tycker jag i Allsvenskan, att de där sviterna blir lite mer svidande än vad det är i, i SHL. Mm. Ja, så är det ju. Men de kommer av sig. Ja, så är det. Jag säger också att det är, du måste kanske när du plockar in, i alla fall att vi plockar in spelare som, som ska vara lite anpassade till den tränaren tränare som står där idag. Du måste ju tänka in i vad han är för en tränare och vad som passar han i, i sitt. Och Det tror jag väldigt många idag lag har plocka in namn istället för att jag plocka in en, en individ som är anpassad till att vara i den föreningen. Så det, det tror jag är. Största orsaken tror jag i Björklöven är att de har gått på mycket namn. Inte bara Fagervall kanske, hur hans ledarstil har varit. För hockeyspelare finns det och plockar in, det gör det. Men många lag idag går på, på namn, kan jag säga. Vad säger du där, Agge. Ja, det ska man göra. jag skulle egentligen bara vilja ställa en fråga till Thomas här, som sportchef. Kollar du på andra spelare i Allsvenskan, Allsvenskan som du skulle vilja ha? Nu till exempel? Jag har kollat på med division 1 kan man säga. Division och 2. där har du hittat någon givetvis? Ja, det har jag. Det har jag gjort och följer ganska väl. Jag har ganska bra kontaktnät tycker jag på jag En Som skriver väldigt mycket om division 1 till exempel. Pratar jag med någon gång om 14 dagar, tre, den var tredje vecka. Jag pratar bra med Hudiksvalls tränare. Jag kör mycket med Marklund uppe i Skellefteå. Så jag har ett brett kontaktnät som jag pratar med ganska Ofta. Och det de då nämner oftast, eh, många kan säga, man ska inte lyssna bara på han. Jo, jag lyssnar på de som jag tycker är mer själv eh, och, och då eh, lyssnar jag inte på så mycket andra omgivningar. Utan då, då går jag ganska hårt på det själv, vad eh, de andra tycker. Eh, men att jag tittar på någon allsvensk spelare just nu, det, det, det gör jag inte. Eh, däremot så tittar jag lite mer på Kanske de som är uppe i J20-truppen till landslaget till exempel. Hur de ligger och hur de spelar i sitt... I sina klubblag, hur det ser ut för dem framöver. Och allt sånt. och Ganska bra kontakt med Montén på den sidan. Så rent allsvenskan tittar jag inte så mycket på. Utan jag tittar mer på de som kommer att slå förhoppningsvis högre upp. Men allsvenskan, en oerhört viktig liga för förrän... Den gör ju att killarna i division 1 tar någon väg uppåt nu för förut kanske det var lite svårare att ta sig från ettan till allsvenskan än vad det är idag. Och det, möjligheterna finns ju nu och är större. Och ja, ja det, det, också. det är en jättebra serie och som vi säger, vi har anrika lag som är där. Det är hyggligt med publik tycker jag på, på de flesta matcherna. Så att, eh, den är jätteviktig för svensk hockey. Mm, och vi tittar hockeymässigt här då, vad tänker du Bofors är framöver? Ni, Bofors har ju varit med i racet här nu. Ja, någon, de har ju lett matcher där på slutet och tappat på slutet. Då, och hade man varit med dem, då dör man ju öppet tillsammans med, med Leksand, AIK och Oskarshamn, och överraskning, som dem Men det är inte så långt bort. Nej, men om jag är ganska rak här En, en toppback och en riktigt bra forward så kanske man är med och spelar den allsvenska finalen. För man har bredd, man har sp några spets, om man har två fantastiskt bra målvakter som kommer att leda långt. Mm. Men vad skiljer jämför med Leksand och AIK när det gäller spelare? Karlskoga har varit känd för att de måste ta fram sådana spelare som, de, som får växa i föreningen. Det finns ju inte den ekonomiska som då Leksand har. Det är ju, tycker jag, helt fantastiskt att Karlskoga ligger i, och nu låg det inte där förra året, men att de klarar av att vara där uppe och det lustiga är att vi ställer ännu högre krav när vi ligger där uppe att vi vill ännu högre upp. Så det, men, men ni har det... ju varit och nosat på det här ni har ju haft ledning som jag sa tidigare i några matcher och vinner ni dem så är ni ju där. Ja det är vi. Men det är också... inte långt borta. Alla säger idag, senast i morse, är, tänk om, om vi hade tagit den och vi skulle mm. ha tagit mm. den, då hade vi legat 5-6 poäng. Skulle du gå till AIK, och du går till Modo, och du går, vad säger de? De säger exakt samma sak. Så i, I slutändan när, när serien är avslutad så är du där du är. Det finns ingenting att säga att jag skulle ha vunnit den matchen eller den matchen har gjort annorlunda. Det är en facit det är efter matchen. Och det är klart att jag skulle ha haft mer poäng. Jag var inte glad igår till exempel när vi spelade. Men vi är där vi är. Och det är bara att jobba. Det finns inget annat. Men det har ju kanske också spelamaterial Det är inte lika jämna i Allsvenskan som jag sa. Jag tänker på mod och För någon vecka sedan här så är rätt på och nu kommer de att bära hela vägen. Och, och sen bara... så är det. Så någon vecka så är allting förändrat. Ja, Men det en... är rätt så ibland i Allsvenskan. Ja, det, det, det blir ju så. Det Råker roll. Ja. Och, och det är samma där med, med skador och sånt där. Det, det är ännu mer känsligt kanske i Allsvenskan. Där du inte har de här jättebreda trupperna. Jag menar, du har... Men Moro kanske spelade över sin förmåga. Om du tittar egentligen på, på deras lag så, forwardsmässigt så, blir man inte så jätteskrämd tror jag som sportchef i BIK och Skogdam, man ska möta dem. Tycker dock AIK har mycket mer hot framåt med Holm, Gay, Weigel, Christian Sandberg än vad Moro har. Va? Så att, eh, men nu Hellkvist, nu nu är det upp och leverera igen för att han är i Övik och de här kraven är jättehöga. Mm. Så att de måste nog vrida tillbaka det här. Leksand och Leif också, Leif har också haft någon sån här period som de, de funderar vad som händer riktigt. Ja, nära. Jag, jag tycker kanske att allsvenskan inte riktigt har så utpräglade roller. Men I alla fall inte i Karlskoga. Då, då finns det ju någon yngre som, som kanske inte riktigt har funnit sin roll än utan det ser sig själv som att jag måste snabbt till SHL. Och det är väl det vi har tappat på matcher tycker jag, att det, vi har inte varit nog ödmjuka och, och, och jobbat. Jag tror, eller tagit sin roll på allvar, utan det vill hellre gå framåt och göra något kreativt med pucken istället för att lägga ut i sista fem minuterna. Vi har ju tappat lite poäng på det på slutet och det enda laget som man kan se har det i sitt eh, spel mer uttalade roller så är det väl AIK i stort sett tycker jag. Ehm, sen är det väldigt många i Allsvenskan tror jag, utav spelarna där som har svårt att hitta sin och förstå sin roll, utan de vill ta ett jättekrida Det är lite 20 eh, superelitspelare över en del, att vi de vill verkligen ta två steg istället för att gå ett steg åt gången. Mm. Oskar Bäck eh, tänkte jag nämna här också, det, tror jag Ragge, det, Jag har sett honom när han spelade i BIK Han är född eh, 99 och möjligtvis kommer med i Jätteroligt att se den typen av spelare. Oskar, tycker jag. Du menar Oskar från som, no, som är född 00? Ja, 00. Ja, jag bara jag med det. Mm. Eh, jättekul. Eh, stort av honom och, och nu vet vi inte hur den resan, eh, hur har gått egentligen men han, han var ju med och spelade lite i SHL förra året. Mm. Eh, allt för många helger så fick han alldeles för lite minuter mm. i SHL. Där han då hade kunnat spela J20 istället kanske och vad jag så var det väl han själv som valde den här vägen att spela i BK Skoga och, och ta det här klivet och, och har gjort det väldigt bra men det är egentligen ingen som är förvånad för det är mycket hockey i den pojken. Ja det syns, han har skillsen. No? Ja det har han och det är ju så idag så ska J20 som ska spela landslag och ha lite halvpanik många utav dem för de, de har inte en tröja i SHL. Så många av dem vill bli utlånade till ett allsvenskt lag men idag är det ju inte så på lånemarknaden som det var. Och det här året har de svårt att anpassa sig till det. Är det. Ja, du och ni har ju två killar, när är ju Bäck och så har ni och Ek också de dem, som är aktuella för det här i 20, ja, VM. Bägge ja. <eged> två mm. eh. kommer att vara med där, det är jag ju 99 säker på. Eu, jag pratar lite med Montén men jag ska inte säga att han säger att de är klara men de är ju med i, i resonemanget Bäck där på en, runt 5-6 antal och det, det tror jag nog att Står då väger mellan en 00 och en 99 där som är ungefär likvärdiga på, då kommer Bäck med garanterat. Mm. Eh, vi avrundar här. Oskarshamn i ledning, Leksand och AIK efter. Eh, kommer det att se ut så här om eh, någon månad när vi, eller ja, till nästa break när vi träffs? Va, va, vad säger du Ragge? Det kommer nog att göra men jag tror nog AIK kommer att vara högst upp då. Ja, AIK kommer att vara där uppe, det är de, för de, jag tycker de har bra målvakt. Första året på länge så de har riktigt bra målvakt. De har en stabil powerplayback med Johan där tycker jag. och Mycket tunga, stora forwards som även kan spela ishockey. Så det är inte bara åka och proppa på. Utan de, de har byggt för ett SHL och jag tror att det är AIK som tar det klivet. Jag tror. Mm, spännande att följa allsvenskan också. Stort tack för att ni tog er tid. Thomas Fröberg, sportchef, eh, Bick Skogar, Roger Ragge Johansson, eh, lite SHL, lite NHL och lite allt möjligt. JRM <hållanden> nu för tiden. Tack för att ni tog er tid. Tackar. Och till er andra här, så, ni följer väl naturligtvis glimmt sport här och Glimts hockeymagasin också. Det kommer att komma fler här, vad det lider. Och, eh, det finns även att se på glimp.tv där vi har lite gamla ni kan jämföra med vad vi sa, vad sagt tidigare här både tidigare i år och tidigare säsonger och naturligtvis också sociala medier då Facebook, Instagram. Ha en bra dag! Klimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI! Maxat med träning och energi! Rooms Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racketcenter, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skoghalls Hus, Jetpack och Byggakustik.